Hallå! Jag känner igen dig. Men dig för fan, dig känner jag igen. Sådär. Det är ju lilla Albin. Lilla Kram. Ja. Och jag är ingen grann. Jo, det är klart. Yes. Kolla, det här är skärm, det här är skärm i kubik. Kolla in den här killen. Ja. Jag tappade hans skägg en gång. Har du det? Ja. Va? Det är inte jag. Vi är typ så nära vänner man kan komma. Ja. Wow. Hoppa bak då på... Då måste jag också betala. Ja, men då är man... Jag är nära vänner dig nu. Ja, ja, det är lite närmare. Lite närmare. Lite närmare. Ja, men vi kan bli bästa. Har du checkat en Martin? Vad sa du? Jag har exakt samma gitarr. Har du det? Så jävla bra. Det är världens bästa gitarr. Men du måste vara rädd om den bara. Den luktar så här koskit när jag köpte den. Ja. Underbart. Helt underbart. Så det har försvunnit nu? Ja, det vet. Du ska vara rädd om den. Låter fruktansvärt. Skitsamma, Albin. Ja, kan inte du berätta för min kompis Molly vem du är? Jag heter Albin Gummesson. Och jag gillar att sjunga. Hur gammal är du? 20 år. 20? Härligt. Och ni har varit med, ni har träffats förut? 2013. Okej. Okay. Vilket år? Vilket år? Jag kommer ha högre krav idag. Ja. På dig. För jag vill höra, alltså om du är exakt likadan som förra gången kommer inte du få ett ja, det kan jag säga. Utan nu hoppas jag verkligen att du tar det extremt allvarligt. För du är väl därför du är tillbaka också, lilla söta Albin. Ja. Du, vad tänker du köra för oss, hjärtan? En egen låt. Underdog. Kul! Spännande. Skriver du mycket musik? Ja, en del. Mm. När det funkar. Ja. När man känner för det. Det är rätt. Vad spännande. Känner du redo? Ja då. Vi kör. Mm. Ja. Fell into the city, I guess it's my own fault, like, hey baby, what's your number? And then the numbers falls, I could pretend forever, but hell, that would be wrong. So let me show you downtown, the town where I went down. Look at my pretty spots of dirt and dust and rust, and things I never thought I could speak of. I guess it's here we are, we with filthy dogs with scars, and all the good will happen between us. Nobody will see us. So baby, you can call my name, and I will answer, do whatever you say. Stay, sit, roll over, I will find my way. Nothing's never over, I'm not here to stay. Woof, woof, I'm just an underdog. Nej, jag måste applådera. Tack. Gud, jag blev helt torr i munnen. Det var lite torr i munnen. Jag tänkte att det var en uttalsgrej. Men... Nej. Det är så varmt där ute och så varmt här inne. Och så, du har en liten läskgrej. Det har du när du pratar. Jag tyckte att det var skärmigt. Det är så skärmigt som man har på det. Det är skärmigt. Att du har lite... Jag har en liten lesbgrej, det har jag alltid haft. Ja. Och jag kan inte säga R. Nej. R. Och det är det. Som, men det gör inte. Men det är skitsamma, vet du vad jag inte kan säga? Nej. Jag kan inte säga att du är dålig. Nej. För jag kan bara säga att jag älskar dig. Jag älskar dig med. Ja. Och dig med. Och jag älskar dig också. Alla älskar nej, andra. Men du är så klockren. Ja. Alltså, eller hur? Wow. Ja. Ja, det här var riktigt kul. Här ska du få någonting utav Molly. Åh, oh, gud. Den här är du så värd. Ja. Tack för att du kom tillbaka. Tack så jättemycket. Om jag säger att jag tar bort alla andra mina adoptioner. Jag tar bort alla mina adoptioner. Och så behåller jag bara dig. Oj! Oj! Jag gör ingenting. Och då bara givar bussen. Oj. Gitarren som vi pratar om. Och gitarren! Men den är inget på. Det är bara mer värde. Eller hur? Lite battle scars. Tack så mycket. Jag ska visa dig. I år. Ja, nu är det viktigt för min skull, snälla. Jag gillar din inställning. Jag gillar din utstrålning. Du har något speciellt. Tack. Det här kommer gå bra. Hej då. Hej då.